Hej och varmt välkomna till den här webbträffen. Jag heter Marina Walker och jag arbetar som läromedelsutvecklare här på Glerups i svenska och svenska som andraspråk. Och så roligt att se att så många har loggat in och vill vara med här idag när vi ska prata läsning och svenska tillsammans. Så här ser programmet ut för idag. Och under den närmaste halvtimmen så ska vi prata läsning, vikten av läsning i skolan och för livet. Hur vi kan få igång elevernas läslust, lust att läsa och bearbeta olika texter genom att samtala och skriva om dem. Och hur vi kan göra det tillsammans med det nya materialet Svenska tillsammans som Glerups har gett ut nu här under våren. Och där läsningen är huvudrollen. Svenska tillsammans är ett basläromedel i svenska helt enkelt för mellanstadiet där det aktiva och gemensamma språkarbetet står i centrum. Materialet består av två böcker och för enkelhetens skull så heter de Svenska tillsammans bok 1 och bok 2. Svenska tillsammans bok 1 som också har titeln Läsa, skriva och samtala fokusera på läsning av skönlitterära texter och hur eleverna kan förstå och bearbeta texterna genom att skriva och samtala om dem. Bok 2, som också har titeln Texttyper och språklära, behandlar precis som titeln säger de olika texttyperna som står framskrivna i kursplanen för både svenska och svenska som andraspråk. Den innehåller också ett kapitel med färdighetsträning inom olika delar av språklära, som till exempel stavning, grammatik och språkriktighet. Där har vi bok 2 precis. Och ni ser de har samma omslag, men titeln står längst upp på varje omslag. Till materialet så finns det då också en elevwebb. Och den här elevwebben är tänkt att funka som ett komplement till de olika uppgifterna i böckerna. Och elevwebben innehåller interaktiva övningar som är kopplade till innehållet i de respektive kapitlerna i de två olika böckerna. Och så finns det också en lärarwebb som är då ett stöd till er lärare för hur ni kan ta igen materialet och arbeta tillsammans med eleverna på bästa sätt. Och då vill jag också säga att just nu så finns det böcker för årskurs 4. Men böckerna för årskurs 5 och 6 är under produktion och kommer att finnas färdiga till läsårsstart 2024. Och då är det så här att med mig idag så har jag författaren till materialet Svenska tillsammans, Svante Skoglund. Han är också lärare. Jag hälsar dig varmt välkommen och du ska prata lite läsning med mig här idag. Och så ska vi också titta lite närmare på materialet. Trevligt att ha dig här. Trevligt att vara här. Ja, så Svante, då vänder jag mig till dig. Läsning, vad säger du? Hur ser det ut bland barn och unga idag? Det är ju ett litet begränsat ämne. Nej, men det finns ju mycket att säga. Men jag har faktiskt skrivit ner några punkter som vi kan ha med oss under den fortsatta diskussionen. För det första så är det ju tyvärr så att vi har en läskris bland unga idag. Vi vet av studier att unga läser böcker och tidningar i faktiskt ganska mycket mindre omfattning än tidigare. Sen kanske läsningen på skärm har ökat eller fortsatt öka, men det är en annan sak. Vi vet också att läsförmågan bland fjärdeklassare har minskat och framförallt att skillnaden mellan de som är duktiga läsare och de som är svaga läsare, den skillnaden har ökat ganska dramatiskt de senaste åren. Det finns teorier om att en orsak är att vi läser och högläser för lite i skolan. Jag tror inte att man kan säga så med säkerhet, men det finns en sån teori. Det kommer vi återkomma till naturligtvis. Det finns också studier som visar att det finns ett samband mellan psykisk ohälsa och det här med sociala medier, användningen av sociala medier. Särskilt för flickor, unga flickor som säger att de
missar så att säga möjligheten att göra andra saker. Nästan det här med sociala medier har blivit som ett beroende för dem. Jag tror att det också egentligen har lite grann med läsning att göra. Men på vilket sätt är läsning en lösning på psykisk ohälsa? Och på vilket sätt kan läsning göra skillnad Ja, i barn och ungas liv? jag vet inte om det löser psykisk ohälsa, så kanske man inte kan säga. Men som jag tänker så kan det här med att läsa skönlitteratur, det kan liksom vara ett sätt att skapa eller inreda ett inre rum på något sätt som är lite skyddat från världen i övrigt och där man liksom kan utforska vad man, ja, sina tankar och sina känslor och sådär. Så att, ja, det är lite högtidligt, men så tänker jag på det lite grann. Sen finns det mycket annat som är bra med läsning. Det här med ordförråd och bildning och abstrakt tänkande och så. Men lite grann är det ändå den aspekten som jag har fäst mig vid. Jag har ett citat som jag brukar gilla att dra Vi ska från... dela det här, tänker jag, så att Yes. vi kan titta på det tillsammans. Ja. Ser alla det här nu? Ja, där har vi det. Ja, nu blir det Så. lite högläsning här som Ja. jag gillar. Och det här är från kommentarmaterialet till kursplanen i svenska. Jag tycker att det är nästan ren poesi här. Litteraturen kan bli en källa till inspiration och stöd för den som söker svar på frågor om sitt liv och sin omvärld. Den kan också ge kunskaper och insikter som är svåra att få på något annat sätt. Genom att eleverna får föra diskussioner om livsfrågor utifrån litteraturen kan undervisningen få eleverna att utveckla sitt språk, den egna identiteten och sin förståelse för omvärlden. Men du, Sante, vad är det i det här kommentarsmaterialet som lockar dig så? Det är ju lite grann den här tanken att skönlitteraturen kan ge insikter som är svåra att få på något annat sätt. Menar du då? Ja, alltså vi tänker kanske inte riktigt alltid på, vi är så vana, inte minst som lärare och svensklärare, vi är vana vid att ha skönlitteratur omkring oss. Men det är ju någonting som är liksom en motkraft mot mycket i samhället. Det är någonting som uppmuntrar till eftertänksamhet och långsamhet och dagdrömmeri och fantasier och en värld där det liksom inte finns så där tydligt vad som är svart och vad som är vitt och vad som är sant och så där. Och det tycker jag är spännande. Alla som varit med i en bokcirkel vet ju att trots att man har läst samma bok så kan det finnas fem, sex olika ingångar och olika upplevelser. Och det tror jag är någonting som läsningen kan bidra med, kanske lite mer i skolan. Glerups nya läromedelsserie då, som du är författare till, har ju fått titeln Svenska tillsammans. Och på hemsidan för läromedlet, så på glerups.se, så står det att eleverna genom att läsa och samtala om engagerade texter och skriva i olika genrer utvecklar sitt språk, sina tankar och känslor. Kan du säga några ord om det här? Ja. Och hur hänger ordet tillsammans ihop med synen på läsning? Ja, det är ju liksom nyckelordet för hela den här serien. Min tanke är ju att man genom att läsa och samtala om skönlitteratur tillsammans med andra får syn både på sig själv och på andra. Men jag tänker också att det inte bara har med skönlitteratur att göra, utan att själva språkanvändningen, själva språkandet är någonting som vi gör tillsammans. Så att göra språkliga saker tillsammans, det är ledordet Det leder ut. för Och den här böckerna. vad innebär det då rent konkret? Ja, en sak är att eleverna alltid börjar i det gemensamma. Jag tror att det är väldigt viktigt och därför så har uppgifterna, arbetet i Svenska tillsammans, delats upp i tre nivåer, eller tre steg kanske man ska säga. Och de heter BAS, och det är den här gemensamma plattformen. Det heter nästa steg är gå vidare och sen avslutningsvis en eller två utmaningar. Jag tror att du får utveckla det här lite närmare. Vad Ja, innebär det? jag tror att det är lättast om vi Vi tittar. tittar faktiskt på det lite grann. Ja. Och då kan vi köra den här texten. En Kapitel 4. kapitel 4.
En novell av Jenny Jägerfeld. Den heter lustigt nog En gris i armhålan. Bara det väcker ju lite funderingar. Och då är det så att säga basen. Då börjar man med frågor inför läsningen. Ja, du kan Jag var för snabb fortsätta. där. Det var lite snabbt. Ja. Men alltså, då pratar man till exempel om titeln En gris i armhålan. Vad väcker den för funderingar och vad kan den handla om och så vidare. Så att där är en basingång. Sen är tanken att man läser texten tillsammans. Och då har man, ja, som lärare kan man ju fritt välja hur man vill jobba där. Man kan jobba med högläsning, eleverna kan läsa för varandra och så vidare. Men det är en tillsammansupplevelse i alla fall. Och till varje text hör det en läslogg. Och då är det inte så mycket kanske skrivandet som är det viktiga i sig, utan reflekterandet. Vad är det för tankar som den här lästa texten väcker hos eleven? Tillsammansarbetet fortsätter också i det språkliga arbetet, där man jobbar i par med ord och uttryck. Olika slag, synonymer och sånt. Och sen har vi en uppgift här. Ja, den kan vi titta på sen. Kanske lite, vi behöver inte gå in på Ja, djupet så, men det här är en ordkunskapsövning till som man också gör tillsammans. och vad har vi här då? Och till varje text hör också en uppgift som heter koll på texten. Egentligen är det flera uppgifter som mer handlar om innehållsaspekter. På, mellan, efter Ja, raderna. kanske i huvudsak lite på raderna och mellan raderna. Det där med bortom raderna, det kommer man nog till i nästa avdelning. Och här har vi Ja, fortsatt. där har vi Det här är den. spännande. Vad är det Här här? är samtala. Det är ju en mun, ska det föreställa, längst upp med en Gör det. pratbubbla. Jag tycker fortfarande att det ser ut som ett halsband. Men, i alla fall så pratar man där. Man samtalar. Ja, det är ju det jag försökte säga, det här med att skönlitteraturen som liksom utgångspunkt för viktiga samtal. Inte bara samtal där man ska liksom redogöra för vad man har läst och så, utan också relatera det man läst till sin egen värld, sina egna tankar. Sen har vi någonting som heter utmaning. Ja, och det är ju då utmaningar. En utmaning. Lite svårare Precis. grejer, lite mer krävande. Och vi ska titta lite närmare på utmaningar längre fram också. Ja, men när vi tittar på sidorna så återkommer vi ju till en karaktär på flera Just ställen. det. Vem är det här? Det här är Neo. Han är en av sex karaktärer. Och de här sex karaktärerna, då har vi dem, Ja, de är hela med. gänget. Det är Amal, Maja, Neo, Charlie, Jing och Ella. De finns med de kommer finnas med i alla sex böckerna i den här serien. De presenterar varsitt kapitel, varsin text. Ja, de berättar om sina liv. De pratar med läsaren på olika sätt. Så att, I i materialet här. materialet, ja. Alltså Amal, Maja, Neo, Charlie, Jing och Ella. Men vad är grundtanken med de här karaktärerna? Ja, tanken är att det hänger ihop med det här med svenska tillsammans. Att det är ett levande personligt material, att det finns ett tilltal och att den som använder svenska tillsammans alltid har en kompis, eller det finns alltid någon med som pratar eller som skriver. Och de här skulle kunna vara någon av eleverna i klassen. Absolut, absolut, det är tanken. Okej, så om vi då sammanfattar lite. Så varje karaktär ansvarar för ett kapitel var. Och varje kapitel då i sin tur utgår då från en text, en skönlitterär Så text. är det. Ja, så du kanske kan Vi kan klicka visa. vidare här. Ja. Så här ser innehållsförteckningen ut och jag tänker att jag inte ska gå in i detalj här, men jag kan ju nämna då att det är texter av lite olika slag. Det är ett par noveller. Det är något utdrag ur en roman. Det är någon lite mer tidningsartikelaktig grej. Det är två dikter och det är en klassisk fabel. Så att det är en blandning av texter som jag har valt för att jag tror och hoppas att de kan väcka lust att samtala, diskutera och arbeta. Så det finns en stor variation av olika typer av texter. Jag tänker att vi ändå kanske måste förtydliga lite här. Det Troligt. finns alltså två böcker
Och du har förklarat strukturen genom att visa innehåll i bok ett. Yep. Ser det likadant ut i båda böckerna? Alltså... Mycket är likadant. Karaktärerna finns med också i bok två, den som handlar om texttyper och språklära. Det är också texter och läsning finns med på ett hörn, men liksom med en annan tanke. Det är mer texter som utgångspunkt för elevernas eget skrivande. Så att Okej. det, ja. Och sen finns det då grammatik och språkriktighet och sådär. Så det är en annan ingång. Så grunden i böckerna är texterna, eller texterna eller texttypen som alla uppgifter utgår ifrån. Men hur är det då tänkt att man ska arbeta som elev och lärare med texterna? Ja, då tänkte jag att jag ska visa lite konkret, eller till och med att jag ska höras lite grann. Det här är den sista texten i bok ett. Det är en novell som heter Den sista hundhunden. Jag tänker göra ungefär som jag tänker mig att man gör som lärare i ett klassrum, nämligen börja med att läsa lite. Om inte Elton funnits hade jag varit död nu, ihjälbiten i skogen. Han räddade mitt liv. Och jag vill tacka honom, men hur? Jag vet inte var han finns. Allt jag kan göra är att berätta historien om Elton. När jag skriver känns det som man är hos mig. Allt började en dag på portalen. Vi skulle köpa hund inne på teknikbutiken och pappa var överlycklig. Där fanns minischäfrar och pudlar som kunde göra volter. Mamma tittade knappt på dem. Hon hade haft hundhund när hon var liten. Fast på den tiden kallades de inte så. Det fanns ju bara hund. Skällande, bitande, spattiga hundar som hoppade i sängen med leriga tassar. Väckte folk mitt i natten och bajsade på trottoarerna. Oj, det låter som en spännande berättelse. Och jag tänker att det kanske är så här som en del lärare gör. Alltså de läser en del av berättelsen högt för eleverna. Och sen får eleverna fortsätta läsa tillsammans, kanske i par, ihop och sedan själva. Och om vi då ska titta lite vidare på materialet, så efter läsningen så följer då olika uppgifter. Och nu blir det en liten upprepning eller repetition av det vi pratade om tidigare, men jag tänker att det kan vara bra för lärarna som är med här idag. Så, vad ska vi börja med? Vi börjar med Ja, läsloggen. vi kör läsloggen. Ja. Ja. Tanken med läsloggen är att man får liksom en ganska tidig uppsamlingsplats för tankar och att man som elev också får en möjlighet att liksom, ja, stanna till och reflektera. I några fall så har vi delat upp texterna när de är lite längre och då finns det två läsloggar, vilket är en finess. För då kan man fundera lite grann på hur kommer det här att gå och hur kommer det här att sluta och så. Så det är ett inslag som återkommer. Sen är det ju, tycker jag, väldigt viktigt att jobba med ord och fraser och idiomatiska uttryck och på olika vis använda läsningen för att ja, utveckla sitt språk. Och då har jag inte bara tagit liksom enstaka ord utan det är mycket där med fraser och jag har också försökt skriva uppgifter som är lite roliga, hoppas jag. Lite lustbetonade, att alternativen kan vara lite, ibland lite crazy och så. Men jag tänker att det funkar. Och då har vi Maja och Amal i hörnan där också. Där är de och hjälper till. Ja, Så att, där hjälper de till. det är så de funkar, karaktärerna. Och de är inte alltid sådär, alltså, de är inte alltid världens duktigaste elever. Det är inte deras uppgift, utan de kan ibland tycka att saker och ting är lite jobbiga. Eller Ja. sådär. Men de finns med och befolkar. Och om vi då tittar lite mer, de är ju liksom i en liten grön ruta där. Kan du säga någonting om den där gröna rutan? Ja, det är en grön ruta med en liten verktygslåda Ja. överst till höger. Det är tips som återkommer hela tiden. Jag tror att det kan vara bra att repetera saker. Så här handlar det om synonymer. Vad är en synonym egentligen? Och så försöker jag beskriva det och karaktärerna befäster de tankarna där. Okej, då går vi vidare. Det saknas ord. Ja, det saknas ord. Det är ju en annan variant som jag tror på, nämligen att sätta in ord i rätt sammanhang. Då tror jag att man lär sig lite extra mycket. Så att, ja,
Det är ju inget märkvärdigt egentligen, men det hoppas att jag gjort det med omsorg. Och det är inte för lätt och inte för svårt, och det blir alltid några ord över som inte passar in. Men då får man titta både på böjning, betydelse och kontext. Ja, och här kan vi väl då trycka lite på också de här små symbolerna som vi ser här på sidan. För just den här uppgiften, det saknas ord, kräver ju inte bara att eleverna ska skriva, utan de måste ju verkligen läsa meningarna. Och då har vi de här små symbolerna som ska visa eleverna att här kräver det både det ena och det andra. Både det ena och det Både andra. det andra. Och de här symbolerna återkommer i båda böckerna, eller hur? Ja, det finns precis. Det finns ju då symboler för muntligt och för läsning och för att skriva, och det finns verktygslådan och Verktygslådan, ytterligare precis. kapitel. Och läsloggen. Ja, så är det. Och i bok två heter den loggboken. Så är det. Precis. Sen har vi en uppgift här, då, när vi har varit lite inne på den tidigare. Koll på texten. Ja, och det här är ju en sån här kompisuppgift, så att det är ett tillsammansperspektiv. Och då handlar det om att läsa på raderna och mellan raderna. Alltså, man kan väl kalla det för läsförståelse av ganska klassiskt snitt. Men här är det ju både då att samtala med sin kompis och att läsa och lösa den uppgiften. Precis. Man måste ju ha läst texten och hängt med för att klara av det. Och på vissa ställen så påminner det också, texten påminner eleverna om att de ska gå tillbaka och läsa. Det är viktigt också. Repetition, repetition. Och det är lite olika uppgifter förresten, koll på texten. Ja, Det är väl vi inte, fortsätter. ja. Här Så att har vi. det finns en fundera-uppgift. Här är det då, nu har ju inte ni läst historien, men tycker att berättaren gör rätt som flyr med Elton och motiverar det. Och sen har vi lite sant och falskt, alltså för att kolla att man har hängt med när man läst texten. Det kan vara också att ordna saker i rätt ordning, och sammanfatta är också en sån där uppgiftstyp som återkommer. Oj, förlåt, det var lite snabb. Och sen har vi återigen samtalauppgiften. Vill du säga några fler Nej, jag kan saker bara kring peka den? på att där också finns en sån här verktygslåda, alltså en Ja. tipsruta. Jag vill verkligen slå vakt om det här med samtal i skolan. Jag tror att det är superviktigt att koppla ihop samtal och läsning och faktiskt också träna på att samtala, att lyssna, att våga ändra sig, att våga säga vad man tycker och allt sånt. Och här har vi några fler samtalsuppgifter, men även skrivuppgifter. Ja, i den här gå vidare-delen så finns det en bred variation av uppgifter. Här handlar det om att inte bara tänka på. Det handlar ju om AI-djur. Men här tänker jag också att man kan tänka sig AI-människor och att de får beskriva de sådana varelser. Så. Så det finns liksom ett stort utrymme för eleverna att tänka fritt och ta kring. Absolut, jag tycker det är viktigt att kombinera, så att det är både lite striktare uppgifter och här en mer påhittig fantasi, kreativ uppgift. Ska vi se, och vad händer här då? Vad har vi här? Ja, här är en språklig uppgift som handlar om uttryck som, ja, det är ju som uttryck som har med hundar att göra. Vem hundar Det är göra? bra, bra att kunna. Och här är ytterligare en sån där. Jag tror vi Gå behöver inte, vidare, men vi kan prata lite om utmaningen. ja. I varje kapitel finns det en eller kanske ibland två, tror jag, är väl max, utmaningar. Och de är lite mer kanske krävande, både vad gäller att de tar lite tid att göra, men också att de kräver kanske lite mer av, eller de kräver lite mer av eleven. Så att de är lite, vad ska man säga, ligger liksom lite utanför det ordinarie programmet. Men de finns där. Ja, och här handlar det om att man har läst berättelsen om hunden Elton, och då ska man fundera på hur det gick för honom, för att slutet är ganska öppet. Så det är spännande. Och det kan man ju också diskutera tillsammans innan man gör en sån här uppgift. Och det kan bli många olika slut, Kan tänker bli jag. massor med slut. Precis. Hör du, Svante, det är dags att knyta ihop säcken och runda av den här webbträffen. Och jag har en sista fråga till dig, faktiskt. Varför ska lärare välja att
undervisa sina elever med hjälp av svenska tillsammans. Ja, jag har ju satt upp lite punkter här Ja. och jag tänker att det här är ett lustfyllt och levande material. Bland annat tack vare de här karaktärerna, men också ja, förhoppningsvis tack vare valet av uppgifter och texter. Alltså texter som är stimulerande och som kan väcka tankar och känslor och kanske till och med provocera ibland också. Dessutom så är det ett material som hjälper eleverna att jobba med ord och läsförståelse på ett varierat och systematiskt sätt. Utveckla förmågan att läsa, samtala och skriva, läsa. Man får hjälp att närma sig litterära texter med olika typer av frågor. Frågor som är existentiella eller frågor som är ja, samhällsorienterade eller frågor som rör olika saker i livet. Givetvis så följer vi det centrala innehållet i kursplanen. Det är rätt självskrivet. Och sen tror jag också att den här uppdelningen som vi har visat nu, det här med bas och gå vidare och utmaning, att det gör att det blir lättare att ha en differentierad undervisning i sitt klassrum. Då tänker jag att jag sammanfattar helt enkelt vad Svante precis har sagt. Det här är ett material, lustfyllt och levande, stimulerande texter som väcker tankar och känslor. Hjälper eleverna att träna läs- och ordförståelse på ett varierat sätt och utvecklar förmågan att samtala och skriva. Det är en konkret hjälp att närma sig litterära texter. Materialet följer det centrala innehållet och bas, gå vidare och utmaningsuppgifter gör det enkelt att differentiera undervisningen. Och sen kan vi också lägga till att bok två då tar upp de olika texttyperna så att man får träna på att läsa och skriva, lära sig formen, strukturen på de olika texttyperna. Då vill jag tacka alla som har varit med idag och lyssnat här på oss. Och ett stort tack till dig, Svante, för att du kom hit idag och pratade läsning och svenska tillsammans med mig. Har ni några frågor kring materialet så får ni jättegärna kontakta mig. Marina Walker heter jag, marina.walker@glerups.se. Är det så att ni kanske redan har köpt materialet och har frågor rent tekniskt kring webb? Eller webbarna med inlogg och så, då är det Glerups support som ni kontaktar. Och där har ni mejladressen info@glerups.se, så hjälper de er. Och det är likadant när det kommer till beställningar och så. Skulle det strula med beställning av provexemplaren till exempel, så kontaktar ni supporten. Ja, då tror jag att jag har sagt allt. Och vi säger tack igen för att ni har varit med oss. Tack till Svante. Och ha det så fint. Tack så mycket. Hej då. Hej.